allihopa och välkomna tillbaka till ännu en ny video här på min kanal. Jag kan ju först och främst börja med att be om ursäkt om det är väldigt rörigt här i bakgrunden. Där som ni ser så står vår sänggavel som vi hämtade idag. Så att vi har inte fått upp den riktigt än. Och som sagt, som jag sa i min senaste vlogg tror jag det var. Yes. Så ska jag göra en separat video när jag inreder vårt sovrum, hade jag tänkt. Så det ser jag fram emot jättemycket. I dagens video tänkte jag köra på en reagera-video typ, där jag reagerar på populära tjejtrender just nu. Så jag har tagit fram 10 olika grejer som jag då helt enkelt kommer hissa eller dissa. Så, vi börjar med första grejen och det är såklart dessa Gucci-bälten. Vad tycker jag egentligen om dem? Alltså det är oerhört många som har såna. Och jag kan ju inte säga att de är fula direkt, men jag hade nog inte köpt ett själv. Jag har inte planer på det i alla fall. Och sen tycker jag de kostar lite för mycket för att ha ett liksom... bara för att, utan då skulle man verkligen vilja ha ett par, då skulle man verkligen vilja ha ett sånt skärp. Och det är jag inte jättesugen på, så att jag tänker inte lägga 3000 på ett skärp. Sen går vi över till nästa grej, vilket är militärbyxor i olika färger. Så det har ju kommit nu i grått, i den traditionella militärgröna färgen, orangea, gula, lite olika så. Och jag tycker helt ärligt det är skitballt, men jag skulle inte passa i ett par sådana. Det är liksom inte min stil typ, alltså nej, jag skulle inte passa i dem. Men jag tycker det är skitballt på andra, så absolut, det får en hiss. Just det, jag sa inte Gucci-bält om det fick en hiss eller diss, men det kan väl få en hiss då. Sen, spejsade solglasögon, alltså typ dessa eller dessa. Och grejen är att jag tycker det är skitballt. Jag har själv de här liksom kattformade, kan man säga så. Så jag tycker de är skitballa och det livrar verkligen upp en outfit. Hur mycket som helst, alltså man kan ha en väldigt tråkig outfit men ha ett par olika solglasögon så blir outfiten. Så det får en stor hiss. Nästa grej vet jag inte om det är så populärt just nu, men det har varit för inte så där jättelänge sedan. Och det är nätstrumpbyxor, ni vet dessa. Som man har antingen typ under kjol eller byxor. Ja. Och jag tycker inte om det. Jag tycker inte det är snyggt och men som sagt, tycker man själv om det så får man ju såklart ha det. Men jag ger det en diss. Nästa grej är läderbyxor eller läderkjol. Och jag tycker båda är skitsnygga. Alltså både läderkjol och läderbyxor. Dock så föredrar jag nog själv helst. Va? Jag föredrar helst läderbyxor framför läderkjol. Läderkjol är dock jäkligt snyggt på andra, men jag vet inte om jag skulle ha på mig det själv. Dock läderbyxor är skitsnyggt att ha med typ en stickad tröja eller någon snygg hoodie eller ja. Så läderbyxor, det är skitsnyggt, men jag skulle nog inte ha en läderkjol på mig. Så båda de får faktiskt en hiss. Nästa grej jag tänkte ta upp är Balenciaga skor, alltså dessa. De finns ju också i typ så här kopia, alltså typ dem. Som typ ska föreställa Balenciaga, eller typ den modellen när de är så här riktigt stora och maffiga skor. Och det skulle jag säga får en hiss av mig. Jag har typ snarlika sådana själv, helvita. Men just Balenciaga skorna, de riktiga, de är ju skitsnygga. Det är de. Så det får en hiss.
guldsmycken versus silversmycken. Och på senaste tiden så har det ju verkligen varit guldsmycken som har varit inne. Inte så mycket silver vad jag har sett. Eller det är i sådana fall om man typ har blandat guld och silver i ett. Jag skulle helst säga då guldsmycken framför silversmycken. Förut så tyckte jag bara om silversmycken. Jag hade bara silverarmband, silverklocka, silverhängel och så vidare och så vidare. Men idag har jag nästan bara tvärtom. Jag föredrar nästan hellre guld framför silver. Idag har jag dock silverhängen och silverklocka. Men någon gång ibland, men helst så har jag faktiskt guldsmycken. Den nästa grej som jag hade på mig i inte allt för länge sedan video är en Emil caps. Eller vad man nu ska kalla det. Jag vet inte ens vad man säger. Jag har liksom inte fått en uppfattning om vad man kallar dessa mössor. Men jag tycker det är skitsnyggt. Både de i svart och de i beige. Jag tycker samma där, det piffar upp en outfit väldigt snyggt. Och det är helt enkelt en snygg accessoar. Så det får en hiss av mig. Sist men inte minst så har vi cykelbyxorna. Som också finns i olika färger. De mest standard är väl svarta. Finns även vitt och typ grått tror jag. Men jag tycker också det är skitsnyggt. Tyvärr så äger jag inga själv. Och nu kanske det är lite dumt att beställa hem ett par eftersom det börjar bli höst. Och det är lite kallt att gå i bara cykelbyxor och typ en stor tröja. Vilket är skitsnyggt, men jag äger inga och ja. Men jag hissar det väldigt stort för jag tycker det är väldigt snyggt. Och har både med sneakers och klackar till. Sista grejen jag har tagit ut är manchesterkläder. Alltså manchesterbyxor eller manchesterjacka. Jag har även sett att det finns lite manchesterskor och kepsar. Alltså det materialet. Och jag tycker det är så snyggt. Alltså jag älskar manchester. Det är väldigt, väldigt, väldigt så här gammalt. Vad säger man? Gammalmodigt. Jag tror det var på 70-talet. Kanske inte superlänge sedan, men jo, det är ett tag sedan. Jag har ju då som sagt ett par manchesterbyxor och en manchesterjacka. Och jag tycker det är så snyggt. Alltså, mina manchesterbyxor åkte jag enkom till Stockholm för att köpa. För att de var slut på hemsidan och på i fysiska butiken här i Uppsala. Så jag åkte enkom till Stockholm för att få med mig dem hem. Så jag tycker det är skitsnyggt. Det var mina topp 10 populära tjejtrender som jag kunde ta ut och som jag tyckte typ var trendigt just nu. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Det var jag så säkert osäker på om man ens kunde göra såna här videos nu. Men tyckte ni om den här så ge den gärna en tummen upp så kan ni göra en del 2 där jag reagerar på populära killtrender. Så ha det så jättebra så hörs vi i nästa video. Puss hej!